på jobbet där? Liten ingång och mycket folk som står. Men man har mycket tid på sig ändå, så är det. Tycker du om den här formen när man hoppar så mycket som möjligt på en viss tid? Mycket roligare. Så dåligt när det bara är ett kvalhopp, då kan man vem som helst ha otur och trilla. När man har fler hopp, då är det som alla lika stor chans. Det är bråttom. Ja, stress. Hur funkar tävlingen? Kör hur mycket du vill i, eller hur mycket du hinner i en timme, tror jag. Så det blir väl, man är så slow starter, så det är alltid sista 10 som blir stress. Så det handlar inte bara om att hoppa bra, det handlar också om att, ska man säga, kunna tränga sig bra i kön så man får hoppa mycket. Precis, vara en liten orm eller mask. Och då måste Peter, som är gammal i gamet, veteranen, han måste väl kunna komma före smågrabbarna. Ja, man har ju sina genvägar. Man har lite pondus. Precis. Come on, baby. Let's shout a while. Come on, little baby. Let's shout a while. I was a shout pretty baby, cause your mama was baby. Hardly know where to face that. What the name of it? Call it Crow's Road. On Leland, darling. That's a place you gotta go. I'm gonna play that Saturday night. I may not never play that no more. Yeah, I know. Orättvis när det inte fler tjejtävlingar. De hade lite strul med tjejerna förra året. Och jag vet inte, jag tycker vi får visa vad vi kan och så liksom, att vi är värda en egen klass. Annars så jag tycker det var okej så här. Never been, but I'm going Saturday night. Call me and you, friend. Är det mycket pengar för er i, som är här, 10 000 som är första pris? Det tänker man inte heller mycket på. Kul att tävla, men 10 000 är en bonus. Jag visste inte, var inte säker på att det ska vara 10 000, men jo, visst är det mycket pengar. Det är inget att sticka under stolen med att det är mycket pengar. Oh,
Göteborgsvecka och nästa gång blir det bland annat skatefilmerna som du vill ha i julklapp och svåra tricks på windsurfingbräda i Brasilien. Vissa har det bra!